Per Karlsson heter jag. Är matlandsambassadör för Bohuslän. Bohuslän, okej, okay, Per. Nu får du prata om din hjärtfråga. Fisk? Ja, fisk är väl jättebra, men hjärtefrågan är kanske skaldjur då. Okej, okay, men ta nu och sjung skaldjurens lov. Skaldjurens lov? Nej, sjunga är nog inte min starka sida. Ja, men berätta, vad är det för... Du jobbar mycket med ostron. Berätta nu vad det är för fantastiskt med de svenska ostronen. Svenska ostronen är ju väldigt speciella. De växer väldigt sakta. Mycket smak, mycket mineraler. Smaken växlar genom årstiderna. Det är en väldigt, väldigt spännande produkt. Nästan alla andra ostron i hela världen är odlade, medan vi har våra vilda ostron som växer sakta och fint. Så att, vilda ostron, alltså det innebär att man dyker, simmar och hämtar upp dem där de råkar befinna sig. Ja, det är väldigt speciellt med ostron, för ostron tillhör markägare. Allt annat i havet är fritt, förutom ostron. Och det finns bara ett sätt att skörda eller plocka ostron, och det är med dykare. Så man sätter på sig dykutrustning med luft och allting och hoppar ner året om och plockar dem mellan 2-3 meter och ner till 10-12 meter djup. Så det skördas ostron hela året i Sverige? Hela året skördas det. Och nu när det är så här kallt på vintern, januari, vad ska vi säga, senaste 20 åren, så är det väl 2 eller 3 isvintrar det har varit. Så då får de hacka ett hål i isen, dykarna. Och så får de ha snöre, för det kan ju vara väldigt trångt under där, beroende på hur djupt det är. Och så får de beta av då och släppa i cirklar och så här, så det är ett tufft jobb. Ja, det låter ju fantastiskt. Alltså det är något sånt här som vi inte känner till överhuvudtaget. Men när är det ostronsäsong? Vi säger att ostronsäsongen börjar första lördagen i september. Och anledningen till att vi säger första lördagen i september, det är att då kör säsongen igång med ostronets dag i Grebbestad. 90% av alla ostron i Sverige plockas utanför Grebbestad. Så första lördagen i september är det ostronets dag med olika ostrontema då. Första gången vi hade det var 2004 när vi bildade Ostronakademin. Då tyckte vi det var en succé. Då öppnade vi 170 ostron i samhället. Förra året så öppnade vi ungefär 6000 ostron. Så det är hyfsad utveckling. Ja, det låter ju fantastiskt, och ostron har verkligen kommit in i den svenska gastronomin, kan man väl säga. Men nu är det ju på Gastronomiskt forum i Nyköping. Vilken fråga har du varit med och diskuterat här? Vi hade måltidsturism hade vi som vi diskuterade alldeles nyss. Tycker ni att ni kom fram till något som var intressant? Ja, det gjorde vi. Det är ju inte bara att transportera mat ut till människor, utan du ska transportera människor till maten också. Logistik och allt sånt där. Så det kom fram mycket nya goda idéer. Kul. Vad är det på väg till för ny diskussion nu? Nu är jag på väg till gastronomiska regioner. Ska vi prata om. Det är ju starka på västkusten. Har ni kommit en bit på väg med era gastronomiska region, eller hur? Ja, det har vi gjort. Nu har vi det oförskämt bra på västkusten, eftersom vi har speciella skaldjur, väldigt enkelt för oss. Men vi har kommit en bit på väg. Det har blivit en skaldjursregion. Säsongsförlängningen är ju nästan både höst och vår och sommar. För några år sedan var det bara sommar, så att det har gått riktigt bra. Kul, jag hoppas att du får ett trevligt fortsättning på dagen och imorgondagen här på Gastronomiskt forum. Jag är helt säker på det.